Jaha. Och så var det uppåt, så ja. Är det bra där? Bra, det är godkänt. Lagom höjd. Mm-hmm. Idag så är det motorträff i Skiptvätt, Norge. Så vi tänkte dra dit en sväng idag. Yeah! Lastat och klart, så de ska med. Och så ska vi ha med The Black Pearl, Lucy the Nova, såklart. Okej då, du får följa med också. Ja! Nu var hon så där tunt igen, som jag hoppas att hon inte ska vara ibland. Men ja. Pärlor. Inga muskelbilar. Jo, jag vill ha en ljuskul bubbla. Ja, fina är de ju. A little beetle box man.
fan, nu är du med på film. Nu blir ny kändis. Hur känns det? Åh, den där är fin. Vill du ha den? Ja. Den matchar mitt hår. Jag vill ha en sån. En gammal Amazon. Han har säkert hatt den sen han var ny. En gammal Amazon. Som ni ser är alla välkomna på motorträff i Skiptvätt. Jag vill så gärna köra din traktor. Där är BMW, den röda. BMW likaste. Med å ha interesse for kjøretøy kan jo by på mange typer følelser. Det jo mange minner og sånn rundt et kjøretøy, og det er veldig viktig at ungdommen også får ta del i det. Som kommer så da. Nei, du igjen da. Den var egentlig min bestefar sin. Han eide fra 1967 til 1990, til han døde. Så ble bilen solgt. Jeg skulle egentlig arve, men den ble solgt. Så det tok meg 27 år for å få den hjem igjen. Hej! Hej, hej, vänta, jag är med. Det är ju lite speciellt också för mig att stå och prata om den gamla bilen som jag arvade då. Och som det har varit sagt här så är det en 37-modell Chevrolet. Och den köpte faren min ny och han sätter generator på den under krigen.